Förlåt, kommer vi olämpligt? Ja, det gör ni. Nej då, jag skulle just gå. Ja, vi tänkte höra efter om ritningarna kommer. Ritningar? Vilka jävla ritningar? Ja, som du har stämt från varvet angående förrådet. Kommer du ihåg det? Gensvetsade dörren. Ja, visst. Nej, de har inte kommit än. Det är så att vi behöver det där utrymmet. Varför vi svetsade igen det vet jag inte. Vi har i alla fall borrat ett par hål i dörren. Hål? Har ni borrat hål i dörren? Ja. Jag har bara två små som man kan se in. Jag följer med er till Freja. Jag vill se vad ni har ställt till med. Kom. Ser man något? Ja, du kan ju titta själv. Ja, luktar illa gör det i alla fall. Jag frågar om man ser något, inte hur det luktar. Ja, men kolla själv. Hålen är för små, man ser inget. Ja, får vi bara upp då kanske man ser bättre vad som finns där inne. Vänta nu, lite syns det. FN, ge fan i det där. Nu gör vi så här, jag ser till att ni får andra utrymmen så fort som möjligt. Ja, men vi behöver det nu. Ja, men ni ska få dem nu. Och en gång för alla, låt bli den där dörren. Borra inte i den, håll inte på med den. Och låt mig sköta kontakten med varvet, är det förstått? Ja, ja. Vad är det? Vadå? Ja, det knackar. Ja, jag hörde väl fel. Ja, det kan ju omöjligt finnas någon där inne. Nu går vi härifrån. Vad bra, ska vi öppna? Va? Jag vill lika bra öppna nu när du ändå är här. Här ska inte öppnas någonting. Ja, vad gör du här då? Vad gör jag här? Ja, men det ska väl du ge fan i, har du förstått? Vad fan är det med? Är det förstått? Ja, men vad fan, behöver du bli så jävla arg? Ifrågasätt inte mina order och ge fan i den här dörren!